Vi har en sån här VIP-inbjudan. Vad är det du ser utklädd till? Jag är high school douchebag. Så ser du ut varje dag. Oh, fuck. Vad är du här? Jag jobbar här. Så du jobbar för oss ikväll? Tydligen. Men vi har hela parken för oss själva. Okej, hörni, då kör vi! Oroa dig inte. Jag skyddar dem något sen. Jag blev jagad av den jävla skådespelare som hade mask och yxa och allting. Du skådespelar till dockor här. Vad fan är det? In i vagnen, in i vagnen! Skynda, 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 skynda! Jävla äckelspring! Vad fan händer? Vi ska ta oss ut därifrån. Tillsammans. Här nere kan han inte se oss, men det är kameror överallt där uppe. Han leker med oss.